sina fel. Som förnuft inte känner till, vad hjälper det vad förnuftet vill, när man är olyckligt kär. I Sundsvall finns ett hundratal raggare. Raggarna är portförbjudna på stans dansställen. Inte heller pubbarna släpper in dem om de kommer i grupp. De träffas i centrum, kör raggarsvängen runt Affärsgatan och torget. Om och om igen. Kväll efter kväll. Oj, vad mycket roligt vi hade. Jag tyckte det var häftigt att åka med de där stora bilarna. Men många såg ner på oss och tänkte, usch då, vilket pack. Raggarna har startat klubben Spinning Wheels. De kämpar för att få en egen lokal där de kan vara på kvällarna. Helst en motorgård. De har sökt många lokaler men alltid fått nobben. Vi var frustrerade. Ett stort gäng och så ingenstans att hålla till. De lovade oss många lokaler, men precis innan så fick vi alltid nej i alla fall, trots löften. Ja, men hade de bara gett oss en lokal så hade de inte behövt se så mycket bilar nere i stan. Att dricka sprit och åka runt i bilarna, det blev ju vårat sätt att fira att vi var här idag. Nej, nu har jag väl kommit. Jo, där har jag. Vi köper en kvarting av det. Ja, vi har inget. Vad är han som har suttit bak här då? Ja, han gick han förut. Är länge sen? Ja, kvart. Tills vidare får raggarna hålla till på en fritidsgård, Klubb Mysak, två kvällar i veckan. Det gillar inte den ordinarie gårdspubliken. Åldersskillnad och olika intressen gör det svårt för de yngre och raggarna att vara på Mysak samtidigt. De som var där från början, hon ska få vara kvar. Någon gammal nedlagd skola i utkanten av stan vore en lösning. Ja, där ska de själv kunna göra ordning och ta ansvar för skötseln av ställe utan risk för att behöva störa några grannar. Men en sak är då klar. Ska någon flytta sig så måste det bli raggarna. Raggarna träffas som vanligt i centrum. Efter några timmar i raggarsvängen bestämmer de sig för att åka till Härnösands Folkets park för att dansa. I dörren blir det tvärstopp. En övrig publik släpps in. Ja, de nekar oss direkt vid ingången. Vi ville lösa inträde och gå in och ha kul, men vakterna stoppade oss och... Ja, men då blev det ju lite bråk naturligtvis då. Satan har stryk som det skulle... Satan har namn om vad jag skulle vilja ha stryk. Ja, det var ju alltid skrämmande när raggarna kom. För det första ville de ju inte betala entrén. Det enda de ville, det var ju att söka bråk. Ja, de andra gästerna, de tyckte ju att det var bedrövligt när raggarna var där. Vi tog ju inte emot dem med öppna armar direkt. Det var ju snarare med... brutna armar. Ja. Sundsvallsgänget gör ett nytt försök att komma in. Polisen anländer. Två av raggarna omhändertas under de andras protester. Polisen sätter in hundar och använder batong. Nej, vi har inget emot raggare, bara de uppträder normalt. Vi skötte vårt arbete men utsattes för hårda attacker.
och måste i trängda lägen tillgripa batongen för att freda oss. Unga flickor var också aktiva i bråket. Vi försökte schasa dem åt sidan, men de var ättriga. Så gammal Härnösandsbok kan jag betyga att det inte var flickor från vår stad som deltog i bråket. Inte heller Härnösandsynglingar. De stod respektfullt på avstånd och frågade oss till och med om de kunde hjälpa oss. Och naturligtvis har du ingen tomflaska. Jo, men nu har jag snart det. Nej, men jag ska ju... Ja, just det. Efter incidenten i Härnösand som får stor plats i media är Sundsvallsraggarna portade i så gott som hela landet. Man ska bara fysa. Kan de ska fysa i hela gänget halv tio? Halv tio. Filma dem där. Några av styrelsemedlemmarna från Spinning Wheels har åkt för att kolla in flottningsföreningens gamla lokaler och verkstad, 3 mil utanför Sundsvall. Enligt rykten ska det äntligen bli den åtrådda motorgården. Jag har inga böller, inga snutar, ingenting. Oj, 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 det är rena paradiset där. Det är det ju. Nej, jag tror på det här. Ja, det var perfekt. Där fanns flera garage och det låg nära flygfältet så vi skulle inte störa någon. Men vi fick inte den lokalen heller. Ja! Hej då! Glad midsommar och glad påsk!